God morgon. Vi ser om solet lägger sig stilla och fint här denna ganska ala morgonstund. Varmt välkomna allesammans. Jag hoppas att ni har haft en jättebra dag igår och en jättetrevlig kväll. Ryktet går att det var det, nämligen. Och det gläder mig då alldeles särskilt att se alla pigga ansikten så här tidigt på morgonen idag. Varmt välkomna ska ni vara till dag 2 på denna mötesplats. Jag heter Annika Nordin Kristensen och jag har den stora glädjen att få moderera detta plenumpass som inleder dagen. Igår så pratade vi om utmaningar vi inte kommer undan. Nationellt fick vi ett perspektiv av försvarsministern, globalt fick vi ett perspektiv och vi också fick oss till livs ett lokalt perspektiv från SKL, Sveriges kommun och landsting. Innan vi går in på ett annat perspektiv än det vi fick veta igår så ska jag först dra några praktikaliteter. Och det har naturligtvis med säkerheten att göra. Om vi behöver utrymma den här lokalen så finns det nödutgångar där på varje sida. Och samlingsplatsen för denna lokal är på den stora parkeringen vid E4 eller mot E4. Det var ett jättefint Twitterflöde igår för er som twittrar. Det tycker jag vi ska återupprepa idag, både på den här sessionen och på alla andra seminarier. Och då gäller taggen SAMSAK13, här och nu. Men nu ska vi gå till Ulf Pettersson som är chefsanalytiker och ansvarig för strategisk analys vid Saab-koncernen. Ulf ska ge sin bild av framtidens utmaningar och en i mångt och mycket ganska alternativ bild. Varsågod Ulf. Och jag har fått i uppgift av Annika att göra ett inspel. Och jag får säga vad jag vill, säger Annika. Och det kommer jag att göra också. Men jag har klirat med mina chefer att det är okej så långt. Jag måste visa en massa bilder på ganska kort tid. Jag pratar fort och klickar på den här. Och börjar att berätta att det här inspelet det kommer naturligtvis ifrån mina egna erfarenheter. Jag har varit 15 år i bank och finans och 15 år i försvar och säkerhet. Och det kan ni tänka på nu när jag säger det jag säger, att jag har den erfarenheten. Så väldigt framåtriktat är det här nu som jag säger inte. Det är mer här och nu. Men kanske då ur ett annat perspektiv än vad ni brukar ha. Det första det handlar om hur naturlagen funkar. Naturen styr oss, hävdar jag. Titta på den här några sekunder ska ni se att vi styrs av 3 stycken medfödda artbevarande drifter. Hunger, sexualdrift, flykt och strid. Tror jag alla känner igen. Det kallas för försörjning, förökning och försvar. Det sker inom ett revir. Och drivkraften är att på något sätt få reviret att öka. Tillväxt kallar vi ju det idag. Så funkar naturen. Och naturen har funnits i 3 miljarder år. Så försök inte ändra på den nu. Det är ingen idé. Acceptera den. Och tänk på hur samhället sen är uppbyggt på naturlagen. Det västfaliska systemet, har ni hört talas om det? 1648 uppstod nationalstaten och vi har 220 ungefär nationalstater idag. Alla funkar ungefär likadant uppbyggt på detta. I stuprör. Ett ekonomiskt stuprör och ett stuprör för säkerhet och försvar. Det där systemet har funnits i 360 år ungefär. Och här är några av cheferna i stuprören och nu är vi på en konferens i det ena stupröret. Det jag gör nu det är att jag ställer mig i det stupröret som jag kom ifrån, nämligen bank och finans, ekonomistupröret och tittar på världen på det sättet. Så det är det andra perspektivet. Det är inte speciellt konstigt, men jag kommer från ett annat stuprör. De här 2 stuprören jobbar med 2 krafter. Enorma krafter. Den högra är väldigt mycket eldkraft med militärernas språk. Där finns en ÖB. Men det andra stupröret har också en ÖB. Det är riksbankschefen i Sverige. Som jobbar med köpkraft.
De här krafterna hänger ihop. Men jag hävdar, och vi hävdar då, där vi jobbar, att det här inte hänger ihop i Sverige idag. Det borde hänga ihop, men gör det inte. Så det är första inspelet. Alltså, naturlagen säger att det här sitter ihop. Då kan man naturligtvis dra slutsatsen att det borde organiseras på det här sättet också. Cheferna för de här myndigheterna borde sitta i samma arbetsrum. Men gör inte det idag. Inte vad vi vet i alla fall. Det är inte organiserat så. Men frågan är om ni träffas och samverkar och hur ni gör det. Det andra perspektivet har att göra med någonting som man kan kalla för den stora pumpen. Nu undrar ni vad det kan vara för någonting, men det ska jag förklara för er här med ungefär en 10-15 bilder. Den där pumpen sätter agendan. Det började för 40 år sedan ungefär. Kineser och amerikaner tryckte gaspedalen i botten, och man gjorde det medvetet och man gjorde det samtidigt. Vet ni vad de gjorde? Och vilka som gjorde det? Den här bilden är världsberömd. Det var Mao och Nixon, två flockledare, vars ett revir, va? Som träffades och sa att låt oss köra det här tillsammans. De gjorde en deal. Vet ni vad det var för deal? Ja, några av er kanske vet, men det amerikanerna gjorde och sa och fick okej på att göra, det var att värdepapperisera det finansiella systemet. Man lösgjorde sin valuta ifrån reala tillgångar. Guldmyntfoten kallades det, den togs bort. Man tajmade det med IT-teknologins framväxt. Man släppte loss enorma krafter, det vi kallar för globaliseringen. Och sen så kör man sin egen ekonomi med detta. Och här ser ni de amerikanska budgetunderskotten och skuldsättningsgraden. Det pratas det rätt mycket om idag, eller hur? Gaspedalen i botten. Det gjorde kineserna också. Deng Xiaoping hette han som kom efter Mao direkt efter. Öppnade dörren för att Kina skulle återta sin rättmätiga plats i världen. Mittens rike. Och sen har de gasat, det vet alla också. De här två krafterna samtidigt skapade den där, en pump. Här har ni det som jag sa nyss, pumpen. Chimerica kallas den ibland av analytiker. Och ni kanske ser där av bilden att det funkar som en pump med den amerikanska dollarn i mitten som valuta nummer ett. Den står och pumpar. Hur kan den beröra oss då? Varför visar jag den? Jo, så är det. 70% av världens samlade finansiella resurser finns i den pumpen. Våra pensionspengar. Era pensionspengar. Allting som vi äger och har är i pumpen. Snacka om riskexponering alltså. Jag tittade i ert program här. Ni som ska hålla på med risk. Men jag hittade ingenting om detta. Det var märkligt tyckte jag. Men okej, då är det ju bekvämt. För då har jag visat er ett annat perspektiv på risk. Margareta Wahlström som stod här igår talade om detta. Och det var jag nöjd med. FN ser det här. Men ni ser det inte. Om jag ska exponera mig själv lite grann här. Så säger jag det att ni har missat något. De här har inte missat det. De vet fortfarande de här flockarna vad det här betyder. Men faktum är att det här förmodligen är den viktigaste försörjningssäkerhetsfaktorn för oss. Alla. Inte vad man gjorde då utan vad man gör nu. Där är den förra amerikanska ledningen som träffar kineser och där är nuvarande amerikanska ledningen och nuvarande kinesledningen som träffas. De gör det 2 gånger om året. Världens viktigaste samtal. Så länge det kommer ut bilder som de här där de är glada och spelar basket i Vita huset tillsammans, då är det lugnt. Den dagen de inte gör det,
då gäller det här som ÖB nummer 2 har sagt. Stefan Ingves, vår centralbankschef alltså. Om pumpen inte håller så blir det ett brutalt uppvaknande. Och i synnerhet för oss svenskar, vi är utrikeshandelsberoende i klass med vad japanerna är, kanske näst mest i världen. Och vi som hushåll, ni, jag, vi, alla tillsammans, har en skuldsättningsgrad som är världsunik och livsfarlig. Sticker räntan så är det klippt. Svenska staten har väldigt lite lån, eller hur? Det säger våra politiker. Men vi har lån. Och det är värre. Så risken är värre. Vi är mer beroende av de där än någon annan i världen, hävdar jag. Med det andra perspektivet. Och då borde man prata om det på en sån här konferens. Och nu fick jag ju möjlighet att göra det. Det är precis samma sak som den här ÖB:n säger. Vi har två ÖB:er. Båda säger att vi är jävligt illa ute, rent ut sagt. Så ni borde inte sova lugnt, för jag gör det inte. Om jag nu tänker på detta. Vad handlar det då om det här trygghetssystemet? Ja, det är den globala pumpen. Ser man det från rymden så ser man det på det här sättet. Handelssjöfartens huvudstråk. Och frågan är om det här är hållbart och vilket förtroende vi har i detta. Och vad det är som kan göra att det bryter ihop. En pandemi dödar det här omedelbart. Det vill säga, det är det farligaste som kan hända. Kärnvapenkrig naturligtvis likadant. Men de som upprätthåller tryggheten i det här systemet, det är väl i huvudsak den amerikanska flottan. Och den svenska flottan. Lite grann. Och kineserna är på gång. De har sagt att till 2050 så ska de ha samma kapacitet som amerikanerna att sköta det som står där. Skydd av flödet. Det är handelsterritoriet. Reviret alltså. Och det är horisontellt. Inte i stuprör. Horisontellt. Det syns till och med att det är horisontellt. Informationsflödet i världen, det känner ju NSA och sådana organisationer väl till. Och även den amerikanska militären organiserar sig för att sköta tryggheten i det här. Trust handlar det om. Nu skriver man om att det är så hemskt att amerikanerna håller på med det här, men jag tycker precis tvärtom. Det ökar mitt förtroende för systemet. Och att vi har en svensk myndighet som kanske också med detta, nämligen FRA, tycker jag är bra. Nu är det emellertid mycket svårare än så här, nämligen att det är inte nationerna som styr det här, utan sannolikt städerna. Städerna är hubbar i pumpsystemet. Städer utan gränser. Och hallå SKL, guld och gröna skogar. Det är Hansan 2.0 som håller på att uppstå. Det här är en fantastisk möjlighet för de som jobbar i företagen och ser det här som en marknad. Det gör ju vi i Saab naturligtvis. Jag ska visa er det avslutningsvis. Det jag har sagt nu, det är att vi lever i ett system som är 360 år. Förutom det där med 3 miljarder år då, som man inte kan ändra. Så har i det vänstra systemet här med stuprören, så det har funnits i 360 år ungefär. Men sen 40 år tillbaka så har vi ett system som är horisontellt, som vi också måste ta hänsyn till. För det här är både och. Måste hantera det både och. Det högra systemet, Westfalen 2.0, är väldigt starkt. Det tog livet av Sovjetunionen. Jag tror personligen att det var det som de här herrarna kom överens om. Låt oss ta död på Sovjetunionen. Och det gjorde man inte genom att rusta ihjäl dem, men att konkurrera ihjäl dem. Den ekonomiska pumpen är så stark. Och nu sätter pumpen enormt tryck på EU. Eller Euroland som det kallas. Det vet alla. Grekerna är värst ute just nu. Vi var väldigt illa ute. Det här är Sveriges värsta kris ur de här perspektiven. I stort sett någonsin. Här var det fullt krig. ÖB, Bengt Dennis som han hette då, satt där med världspressen. Mobiliserade genom att höja räntan till 500%. Det var världsunikt. Världspressen är där. Det hjälpte inte.
regeringen satte sig där och sa att vi ska försvara den fasta växelkursen. Det ingick alltså i Westfalen-systemet att göra det. Politisk samling hade inte hänt sedan det var andra världskrig. Men det hjälpte inte. Det var ingen trust. Och klockan 14.28 den dagen så började den svenska kronan flyta. Vi gick in i Westfalen 2.0. 28 minuter räckte försvaret. Valutareserven räckte 28 minuter. Klockan 2 öppnar New York-börsen. Alla sålde svenska kronor för man trodde inte på Sverige. En veckas försvar, halvtimmes försvar och så här. Inte många minuter man har på sig. Här ser ni risken. Sticker räntan så smäller det på en halvtimme. Då gäller det kanske att tänka lite grann på vad man ska göra då. Och det är ju helt klart då att det var ett nationellt trauma att flytta över på höger sida i den här bilden. För där befinner vi oss nu. Vi i Saab har tagit konsekvenserna av det och tänkt till och sagt att det här är utgångspunkten för det som vi ska hålla på med förutom det traditionella militära försvarsgrejerna som vi håller på med. Så ska vi göra detta och håller på med det nu. Traffic management kallar vi det för. Det handlar om samhällets pumpstationer. Vi betraktar det som pumpstationer, hamnar, flygplatser och så som står och pumpar flödet. Det är där man måste ha trust. Och det är klart att då måste man investera i resilience snarare än security. Stor skillnad. Och för att veta var man ska lämpligtvis investera så kan man då också sätta sig i samma arbetsrum så att man investerar rätt. Och det är det vi hävdar att vi borde göra i Sverige på den här nivån. Och det syns också vem som borde vara chef i ett sånt här sammanhang. Eller hur? Det är väl rätt tänkt? Ja, det är rätt tänkt. Det kommer inte vara lätt, för det är stuprör och horisontella stuprör samtidigt. Men det måste göras. Det är inte bara vi som säger att det här behöver göras. Det här är den amerikanska regeringen som för alldeles nyss, 2012, upprättade en doktrin för detta. Han som gjorde det är sedermera utsedd till CIA-chef. Så då kan ni kan dra era egna slutsatser av vad amerikanerna håller på med i de här sammanhangen. Det har jag ju visat. EU-kommissionen och amerikanerna satte sig strax innan och tecknade ett avtal om supply chain security. Och det gjordes i augusti 2011 och det var ju en svensk kommissionär som var med och gjorde det. Så då kan man ju säga att Saab har sagt att vi borde göra detta. Den amerikanska regeringen säger att det borde göras och den europeiska regeringen säger att det här borde göras av samma skäl. Så frågan är varför det då kanske inte görs. Men i alla fall kan man ju säga good luck. Och sen så får du ta över nu och improvisera ihop det här till någon meningsfull fortsatt diskussion då. Tack så mycket. Varsågod. Tack. Men Ulf, du måste den här fantastiska förkortningen som den är bra. Och säg vad den betyder. RBTRVMSBFM. Ja, det är ju det är alla myndigheterna. Ja, och förkortningarna tillsammans. Ja. Så man måste jobba med förkortningar. Ja, detta är inte det sista ordet i denna diskussionen. Så kan vi väl konstatera. Frågan är om man ska sitta i samma rum eller om man samverkar lika effektivt inom ramen för de samverkansområden som redan finns. Det kommer vi ta med oss i den fortsatta diskussionen. Ja, i alla fall ska man inte sitta i samma cell. Det kan vi konstatera. Det vi är helt överens där. Tack så länge, Ulf. Ni har säkert många frågor. Ni har säkert många frågor till Ulf, jag gissar det. Han kommer att återkomma i paneldiskussionen sen, så ladda på inför den så får ni chansen att ställa honom till svars för den här alternativa bilden. Eller komplementära bilden, kanske det var. Jag tänkte säga några ord om vad vi har framför oss. Dagens tema är nya strukturer och organisationer. Är det lösningen?
Och då ska, som fortsättning för den här dagen, men också lite uppsummering från gårdagen, så har jag fått möjlighet att försöka peka ut några saker som jag tror kommer påverka er alla de närmaste åren. Antingen för att det redan är bestämt, och några exempel på det kommer vi få höra, inte minst när det gäller polisorganisationen och så. Men annat kanske vi kan känna av är på gång, eller tror möjligen kommer beslutas om de närmaste åren, tills dess att vi ses här igen om 2 år. Har vi den struktur och organisationer som krävs för att möta de här bilderna som vi har fått oss i livs? Hur ser kartan ut? Men jag skulle vilja börja med en liten enkel gallup för att involvera. Här sitter det ju så mycket experter, så mycket expertis, så mycket kunskap i denna sal. Så om ni är med på det här lite grann, så vi hoppas att ni kan vara det, så ska vi testa av några av de här frågorna som vi har hört. Och då önskar jag att den som instämmer räcker upp handen helt enkelt, så kika gärna sen hur ni tycker att den här församlingen värderar. Ni som tror, när vi ses om 2 år, att vi kan konstatera att de extrema väderhändelserna har ökat. Ni som instämmer detta räcker upp hand. Ja, det skulle jag väl kunna säga var en förkrossande majoritet. Ni som tror att militära hotet upplevs större i någon slags bred allmän medborgerligt perspektiv, räcker upp hand. Ja, lite, ja, ganska mycket färre. Några tror att det upplevs så. Ni som tror att vi har börjat bygga skyddsrum igen, räcker upp hand. Någon tveksam? Nej, inte någon. Ni som tror att det är fler hushåll som en följd av information eller till och med uppmaningar har börjat till exempel lagra lite livsmedel eller batterier eller har någon slags egen krisberedskapsplan, räcker upp hand. Det var ganska många. Ni som tror att man har kommit någon vart när det gäller sårbarhetsaspekter i upphandling i kommuner och landsting. Att det finns med. Ja, det är några som antingen hoppas på det eller tänker att det kommer. Och till sist, ni som tror att sotare och bergare har hjärtstartare med sig i sina bilar. Det var ganska många där. Ja. Bra, tack så hemskt mycket för att ni ställde upp detta. Det var intressant att pejla er lite grann, för några av de här frågorna har ju berörts under gårdagen och kommer säkert beröras igen. Nu snabbt, faktiska förändringar eller förslag till det. Vi har en ny överenskommelse mellan MSB och SKL om statlig ersättning. Detta är ett faktum som man går in i från årsskiftet. Vi har förändringar i polisens organisation. Det kommer vi höra alldeles strax höra mer om. Vi kanske har en ny organisation på plats för alarmeringstjänsten. Försvarsministern sa igår att det eventuellt kommer i den proposition som handlar om samhällets krisberedskap under våren. Det vet vi inte än. Men frågan är ju utredd och remissinstanserna har ganska olika uppfattningar. Våren 2014 kommer då som sagt en ny proposition om samhällets krisberedskap. Försvarsministern sa igår att ni får protestera om ni inte håller med, men inte gav hon sken av att det är några gigantiska organisatoriska förändringar vi kunde förvänta oss. Nej, utan det är nog inte några sådana ändringar som äger rum. Vi vet inte, kanske vi har vi om 2 år början på, eller mot förmodan får man väl säga som det ser ut så här långt, en ny regional inledning i landet. Alltså att en regionutredning som har genomförts har kanske hanterats, det vet vi inte heller, verkar inte så just nu. Det skulle förvåna mig om inte det nordiska samarbetet har gått vidare och fördjupats ytterligare. Inte minst vet jag att MSB håller fanan högt i det och är mycket drivande på det nordiska perspektivet med det tryck och kunskap som vår myndighet har i detta. Frågan om civilt försvar har förmodligen processats vidare eller håller på att processas vidare inom de närmaste 2 åren. Inklusive utvecklingen när det gäller de nya, eller nygamla får vi säga, återupprättade militära staberna, militära regionala staberna och hur samverkan ser ut kring detta. Det kommer vi veta mer om 2 år. Räddningstjänsten verkar gå mot regionala lösningar och förbund. Det kommer vi också höra mer om alldeles strax. Och det verkar också vara en sån tendens att man går ungefär som på sitt sätt polisen, men inom sjukvården, att man måste samla ihop resurser över tidigare kommungränser eller regiongränser och arbeta på nya sätt.
Och jag tror att vi fick veta igår också att vi kommer få ett nytt ramverk för internationell katastrofriskhantering. Sen gick jag runt igår här bland utställarna och de räckte inte upp handen, men de fick lite frågor, för det var ju intressant tycker jag att höra vad tycker de eller vad tror de om de närmaste 2 åren? Vad kommer vara högt på agendan? Och då var det flera olika saker som kom upp. Flera trodde att vi går mot ökad fokus på enskildas ansvar. Det verkar ligga i luften tycker jag. Håller ni med? Ja, det är några som konstaterar detta också. Alltså kanske i enlighet på ett ganska osvenskt sätt med internationella exempel på uppmaningar lite som vi är inne på att testa av alldeles nyss då, med vad man förväntas klara av varje hushåll och varje individ. Det var fler som nämnde det. Det kanske det var också några som tog upp det här att den här konflikten mellan vissa värden av trygghet att ha ett sjukhus på sin hemort eller en egen organisation för inom räddningstjänst eller annat. Och den här upplevda känslan av förlust när det landar i en annan kommun eller när sjukhuset stänger och specialistvården flyttar. Och att det finns kanske en dynamik där som har andra värden än bara de rena effektivitetsvärdena. Det var flera som tog upp just i den här trenden av samlokaliseringar och nya strukturer. Flera sa också att det nya sättet att kommunicera, det sociala medier, hur når man medborgare idag? Både när det gäller kriser, under brinnande kriser, men också det här förebyggande och hur samhället organiserar sig. Hur kommunicerar man med medborgare idag när man har mångfald, olika bakgrunder och olika sätt att tillgodogöra sig ny teknik och sociala medier inte minst? Det är en stor fråga för flera. Nya medarbetare, det tror jag själv om jag får lägga in en liten sån här personlig reflektion. Några av er och några var också i uniform här igår i utställningshallarna som jag pratade med som tog upp det och sa det är ju hisnande antal medarbetare både inom staten, inom kommunerna och i landstingen de närmaste åren som ska rekryteras. Svindlande siffror rent av. Hur ska nästa generations krishanterare, om de som sitter bakom skrivbord och planerar eller är ute i blåljusverksamheten eller var man nu befinner sig i systemet, hur ska de uppfostras till att ha det här förebyggande tänket, kanske andra attityder, en ny verklighet och en ny värld att ta med sig in i det arbetet? Och hur ska de rekryteras överhuvudtaget? Relationer med näringslivet, nya lösningar, beröringsskräck nämnde några. Det finns nya produkter och system och möjligheter till samverkan, men då måste man, menar några utställare, komma över och hitta vägar att kunna prata med varann utan att det blir konstigt och laddat, eller för den delen naturligtvis fel, för de relationerna ska man vara noga med. Relationer med frivilliga och frivilligorganisationer. Är det nya frivilliga och nya frivilligorganisationer eller har vi dem? Vi har som har hittat nya sätt att samverka men också nya ansvarsområden. Och där händer väldigt mycket. Klimatet nämner alla samfällt att det slår igenom på olika sätt i det förebyggande arbetet men också i vad som förväntas leda till eller inte konflikter, kanske i alla fall inte nationellt, men utmaningar när det gäller investeringar, infrastruktur, naturligtvis väderhändelser och den typen av katastrofer och påfrestningar. Ja, det var några medskick, en liten snabb överblicksbild. Alltså sammanfattningsvis, några nya stora organisationer eller förändrade indelningar, eller nya myndigheter eller myndigheter som inte ska finnas mer. Det är få som har nämnt och inte heller återigen försvarsministern. Utan det verkar som att vi har en bra grundstruktur, verkar man tycka. Och då gäller att bygga vidare på den och utveckla den för att möta de kommande utmaningarna. Sen har vi ett val 2014. Och med det vet man ju aldrig vad som ska hända. Det kan ju sätta mycket på upp och ner såklart, eller så nästan ingenting. För det här är inget konfliktområde i ett grundläggande, på något grundläggande sätt i politiken. Men ändå, vad som helst kan hända. Och vad som helst kan hända även på en mötesplats. Så jag föreslår sig här nu när vi har suttit en stund, om ni bara ställer upp lite igen. Rör på er. Shaka loss lite igen. Brist ut i sång om ni känner för det. Ni behöver inte.
Mest bara att få lite energi tillbaka i kropp och själ efter min ganska så här, återhållna redovisning här. Nu kan ni sätta er ner igen. Bra.